Svaret är ja. Och vi övergår till skatteutskottets betänkande 25, beskattning av uthyrning av vårdpersonal. Och här går ordet först till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet, för anförande. Ja, fru talman. Nu ska vi i alla fall prata här om beskattning av uthyrd personal, som det heter. Där utskottet föreslår ett tillkännagivande till regeringen om att den skyndsamt ska göra en konsekvensanalys av Skatteverkets tolkning utifrån nu gällande EU-rätt. Att konsultlösningar i vården är medskattepliktiga. Bakgrunden är ju då att Högsta förvaltningsdomstolen för drygt ett år sedan beslutade att bemanningsföretags uthyrning av sjukvårdspersonal inte ska undantas från momsplikt. Och det här innebär ju en utredning av hur man ska ge mer till de som redan har, medan vanligt folk får betala. Det kommer Vänsterpartiet inte att ställa sig bakom. Problemet idag är att skattepengar som kunde ha gått till vård går till dyrare inhyrd personal. Och det finns ju redan ett system med kompensation för mervärdesskatt till kommuner och landsting. Systemet ska motverka att privata aktörer gynnas eller missgynnas i förhållande till det allmänna. Fru talman, det som sker idag är en konkurrensnedvridning till fast anställda läkares nackdel. Med de skatteregler vi har med 3.12-reglerna kan en inhyrd läkare betala upp till 100 000 kronor per år i lägre skatt om man jämför med en fast anställd på en landstingsdriven eller privat sjukvårdsinrättning. Dessutom har schablonersättningen till privat driven vård befunnits vara för hög. Det här vill Vänsterpartiet ändra. Inhyrda läkare kan tjäna 80 000 i veckan, medan en undersköterska snittlön idag är under 25 000 i månaden då. Löneutrymmet minskar alltså för all fast anställd personal och mindre pengar finns kvar till vården. Så under förevändningen om att bry sig om att folk på landsbygden ska få det bättre vård vill nu alla andra partier säkerställa stafettläkarnas redan höga inkomster. Tryggheten att få träffa samma läkare sätts på undantag, ökade risker för feldiagnostisering och sjukvårdens brist på resurser borde vara i fokus för debatten, inte privilegierade gruppers hittepå problem. Och fru talman, man är ju inte bakom flöte, så helt uppenbart är ju att inte för ett ögonblick handlar om oro för människors behov av vård. Oron för folk ute i landet var tvärtom som bortblåst redan när budgetbeslutet togs i vintras. Och dagens budgetdebatt och beslut visar även den att omsorgen om storstadens rikemansområden är det som står i centrum för samtliga andra partier. Men inte ens det räcker tydligen. Inte för 73-punktsgänget och inte för ytterhögen. Nej, de redan genomförda eller initierade skattesänkningarna för mycket höga inkomster, slopad värnskatt, pressad sjukpenning, höjd pensionsålder och skrotad arbetsförmedling är inte nog. Nu har turen kommit till att värna den mycket utsatta välavlönade gruppen stafettläkare. Annars kommer ju världen att gå under. Åtminstone i Stockholms innerstad, och där bor ju alla. Fru talman, hade de menat allvar med oron så hade de istället satsat pengar. För visst finns det problem. Köer, sjukhusbyggen, överbeläggning, bristande kontinuitet. Faktiskt människor som dör på grund av att de inte får en vård som de har rätt till. Men pengarna går till fel saker.
På 5 år har kostnaderna för hyrpersonal i vården nästan fördubblats. Bara för att ta ett exempel. Ja, det här länge har varit högerns politik är ju förstås ingen nyhet. De är ju sällan hederliga i sin argumentation men brukar ändå konsekvent lägga samma förslag som gynnar de välbeställda på vanligt folks bekostnad. Och den budget som kammaren antog i vintras och de 73 punkterna som ligger till grund för den nuvarande budgeten är tydliga bevis på just detta. Men just skarpare konturerna i regeringens politik blir ju tydligare framträder frågan. Vad är det egentligen i det här som är socialdemokratisk politik? Har man inte fått igenom en enda punkt i de här 73-punktsprogrammet? För hade det verkligen handlat om just det som man säger här i betänkande konkurrensneutralitet så hade väl fokuset på utredningen kunnat vara bredare. Fru talman, jag citerar. Är det någonting som den här kammaren skulle enas om så är att ta krafttag mot inhyrning av personal. Och ett stort problem för att komma till rätta med detta är ju det faktum att vi har så skattemässigt gynnat att vara inhyrd från eget företag jämfört med att vara fast anställd. Så sa finansminister Magdalena Andersson i en interpellationsdebatt här i kammaren för ungefär 4 månader sedan. Nu är det ett annat ljud i skällan. Men så kanske det kan gå när man är i dåligt sällskap. Fru talman, jag yrkar bifall till vår reservation. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Jörgen Hellman, Socialdemokraterna, för anförande. Fru talman, idag behandlar vi skatteutskottets betänkande nummer 25 som handlar om beskattning av uthyrning av vårdpersonal. Utskottet föreslår att regeringen skyndsamt ska göra en konsekvensanalys av Skatteverkets tolkning att konsultlösningar i vården är mervärdesskattepliktiga och vid behov återkomma med ett förslag till riksdagen. Talman, Högsta förvaltningsdomstolen beslutade i en dom 7 juni 2018 att bemanningsföretagens uthyrning av sjukvårdspersonal inte ska undantas för momsplikt. Domstolen konstaterar att uthyrningen av vårdpersonal inte utgör sådan sjukvård, sjukhusvård eller sjukvårdande behandling som enligt EU:s mervärdesskattedirektiv ska undantas från skatteplikt. Uthyrningen omfattades därmed inte av direktivets undantag från skatteplikt. Man kan naturligtvis ha synpunkter på direktivet. Alternativet kan naturligtvis vara att förhandla om det, vilket lär vara svårt att ta tid. En annan lösning är att gå ur EU. Men det är ju ännu svårare. Vi ser ju kaos i Storbritannien. Eller vi kan ju leva med direktivet. Vid tolkningen är det den personaluthyrningstjänst som bolaget tillhandahåller som ska prövas mot undantagsbestämmelserna. Uthyrningstjänsten som sådan utgör enligt Högsta förvaltningsdomstolen inte sjukvård. Högsta förvaltningsdomstolen konstaterar avslutningsvis att det för den bedömningen saknar betydelse om de uthyrda läkarna utövar sjukvård. Skatterättsnämnden meddelade 21 maj 2019 beslut i 3 ärenden om förhandsbesked som föranletts av Skatteverkets tolkning. Sedan så kunde vi konstatera att det finns ett kompensationssystem för kommunerna och landstingen. Man får en schablonersättning på 6% för mervärdeskostnaden för moms som uppkommer när privata utförare saknar avdragsrätt. Systemet avser att motverka snedvridning av konkurrensen. Denna schablonersättning var högt beräknad enligt statens offentliga utredningar 2015:93. Och det är naturligtvis viktigt nu, för det är ju några år sedan, att man räknar om detta igen då. Vän av ordningen kan ju fråga sig, behövs det ett initiativ? Och är det skatteutskottet, är det rätt utskott för att bereda detta?
Man kan nog se det på lite olika sätt om det är vår fråga eller inte. Dels är det ju en momsfråga, men dels är det ju så att säga en kompensationsfråga, och då är det ju finansutskottet. Men utskottet har haft två informationer från Finansdepartementet om frågan, och det känns ju mer nu som att det handlar om kompensationssystemet. Då kan man ju också undra, kan inte regeringen göra någonting? Kan man inte besluta om en lösning? Men det är ju ändå så att vi har den principen om det kommunala självstyret i landet och finansieringsprincipen som brukar gälla mellan stat och kommun. Så talman, jag yrkar bifall till betänkandet, och det ska bli intressant att se om den här schablonersättningen fortfarande är för högt beräknad. Tack så mycket, och då går ordet till Niklas Wykman, Moderaterna, för anförande. Fru talman, Moderaterna står bakom det betänkande som nu ligger fram på riksdagens bord. Jag vill också göra alla uppmärksamma på att vi har ett särskilt yttrande, därför att i det utskottsinitiativ som togs så stod det att regeringen ska återkomma vid behov med förslag på att lösa de problem som har uppkommit för en jämlik och rättvis vård i det här landet, givet de lagar och regler som gäller. För oss är det ju alldeles uppenbart att det föreligger ett sådant här behov, men vi tänker ju självklart ge regeringen möjligheten att komma på det genom att göra denna analysen först, och ställer oss därför ändå bakom betänkandetexten så som den är. Även om det är alldeles uppenbart att om man får 25% högre kostnader över natt, så är det självklart att det finns ett behov av att på något sätt adressera och lösa detta. Fru talman, vi har domstolar som oberoende dömer. Vi har myndigheter som tillämpar de lagar och regler som gäller. Det är en odiskutabel för oss moderater ordning att det gäller. Det ansvar som åligger oss som politiker däremot, det är ju att ställa oss frågan ifall lagar och regler är på det sättet som vi önskar att de ska vara, eller om vi vill att de vore annorlunda, eller när vi får klart för oss hur de tolkas och hur de används, om de behöver justeras eller om man på något sätt behöver kompensera. Fru talman, jag är något bekymrad över den senfärdighet som har rått i den här frågan. Det har varit känt för regeringen med sina stödpartier i Liberalerna och Centerpartiet länge nu att den här ändringen skulle komma på plats. Skatteverket har varit tydliga med att den ska gälla från årsskiftet, men det har ju funnits en minst sagt stor ovilja att göra någonting åt detta. Och eftersom detta är mitt sista inlägg då för inför sommaruppehållet i denna kammare, så kan man ju passa på att vara lite generös och berömma till exempel Vänsterpartiet, som ju är väldigt tydlig med de bakomliggande motiven varför man har välkomnat den här tolkningen och inte vill att, så att säga, att vidta några kompensatoriska åtgärder eller några lagändringsåtgärder. Det beror ju helt enkelt på att detta är en nådastöt mot möjligheten att bedriva privat verksamhet eller privat vård runt om i Sverige. Här är ju Vänsterpartiet hedersvärt tydliga. Det fanns ju också ett brus av denna tydlighet när finansministern besökte utskottet, och det här initiativet som sedermera har kommit och som det nu förutom Vänsterpartiet finns en enighet kring att genomföra. Ja, det bottnar ju helt enkelt i att vi kan inte ha en ordning i Sverige där vi har extremt olika villkor mellan ifall det är en privat utförd vård eller ifall det är en offentligt utförd vård, utan villkoren måste, fru talman, vara rimligt lika. Fru talman, den här frågan är ju utav stort allvar på så sätt att vården i Sverige också befinner sig i ett ansträngt läge. Jag håller med utskottets ordförande om att det är ju primärt ingen skattefråga, men nästan allting kan ju bli en skattefråga eftersom det är skatt på nästan allt, många gånger alldeles för höga skatter dessutom. Så att det gör ju att den skattepolitik som finns och på det sättet som skattelagstiftningen tolkas och används påverkar ju nästan alla delar utav samhället. Och fru talman, vi har ju sett växande vårdköer, och vi vet ju om att vi runt om i Sverige utanför storstäderna har ett extra stort bekymmer med att rekrytera vårdpersonal, att få läkare att komma och arbeta på sjukhus och vårdcentraler. Och det som det här beslutet innebär, och återigen fru talman, det är oifrågasättbart så, det är oberoende domstolar och myndigheter som använder de lagar och regler som finns. Det är att personalen över natt blir 25% dyrare att anställa.
Och då är det ju inte längre lika villkor mellan offentlig och privat verksamhet. Och då riskerar vi också självklart att få stora orättvisor mellan landsdelar. Fru talman, jag har stor respekt för de som har synpunkter på hyrläkarsystemet. Jag har stor respekt för de som säger att det kanske inte är en rimlig ordning över tid att läkare bolagiserar sin verksamhet, hyr ut sig istället för anställa sig och så vidare. Allt det där kan man givetvis diskutera på ett rimligt sätt. Och det är ju ingen slump, åtminstone inte för mig som moderat som vet att ekonomiska incitament spelar roll. Det är klart att när vi har drivit upp skatterna på att ta ett läkarjobb eller många gånger ett kvalificerat sjuksköterskejobb också på 40-50 och många gånger en bra bit över 60%. Ja, det är klart att då blir skatten en betydande del i hur man beslutar och hur man prioriterar. Men ska den här diskussionen lösas genom att man överlåter till myndigheter att tolka lagar och regler? Ja, självklart. Men när den tolkningen har skett ska man i nästa steg då inte fundera ifall villkoren fortfarande är lika. Och här, fru talman, är det ju glasklart så att det sker en väldig förskjutning i villkor där det inte blir möjligt att tillhandahålla de här tjänsterna privat längre som man tidigare har gjort. Då riskerar framför allt de vårdcentraler och sjukhus som har svårast att rekrytera vårdpersonal, och de ligger många gånger utanför de stora städerna, långt bort från de stora läkarutbildningarna och så vidare. Ja, då riskerar det bli ett hårt slag för vården där. Kort och gott, det är vad detta handlar om. Och jag beklagar att Centerpartiet och Liberalerna inte har lyckats upprätthålla sin del av januariöverenskommelsen att det ska råda lika villkor, utan man har låtit våren gå. Men nu har vi åtminstone kommit till detta ställningstagande och vi står bakom det och välkomnar det. Och vi kommer självklart följa denna fråga noggrant, både vad regeringen gör men också att Liberalerna och Centerpartiet faktiskt lever upp till det man har utfäst svenska folket, det som är en gemensam värderingsgrund som vi i de gamla allianspartierna har, nämligen att man ska kunna bedriva privat verksamhet runt om i landet. Så att jag önskar alla, fru talman särskilt, och alla andra utskottet och kansli och personal en glad sommar, och lovar er alla att följa denna fråga särskilt noga framöver. Och det löftet är särskilt utställt givetvis till Centerpartiet och Liberalerna, som ju ändå får säga så att extra ansvar för att se till att den här delen i januari överenskommelsen upprätthålls med lika villkor. Så glad sommar, tack så mycket. Tack så mycket för det, och då går ordet till Erik Westerås, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tror ingen i denna sal är omedveten om den kris som råder i svensk sjukvård idag. Vårdköerna växer sig allt längre och tillgängligheten uppfattas av allt fler som sämre. Kompetensbristen är redan stor och förväntas bli ännu större när behoven inom välfärden växer. Överallt hör vi vårdinrättningar kämpa med problem att hitta kvalificerad personal, och då kanske främst läkare. Detta har många vårdgivare, framförallt på landsbygden, löst genom att hyra in den kompetens som behövs i verksamheten. Hur kommer det sig då att det finns sådan brist på läkare i Sverige? Naturligtvis kan vi säkert peka på verksamhetsmässiga brister där vårdens effektivitet förmodligen kan ifrågasättas och förbättras. Men också att det både historiskt och kanske även idag utbildas för få läkare, även om antalet utbildningsplatser har ökat något. Fru talman, hur ofta hör vi inte kollegor här inne i kammaren och för denna talarstolen stå och bjuda över varandra på hur många nya poliser eller nya lärare som ska utbildas? Och för att fylla alla dessa utbildningsplatser på polishögskolan och lärarhögskolan så har man tyvärr sett sig nödgade att sänka antagningskraven rejält. Bland de som söker till läkarlinjen däremot ser det dock lite annorlunda ut. Där behövde man för att bli antagen av någon av landets läkarutbildningar i snitt antingen 1,7 på högskoleprovet eller 22,0 av 22,5 möjliga betygspoäng. Dessutom, på det mest populära lärosätet, sker antagningen med lottdragning bland de ansökande studenterna med toppbetyg. Nu förespråkar jag inte att man ska kopiera det högst tveksamma sätt man vill få in fler antagna på polishögskolan eller lärarhögskolan, utan jag vill bara åskådliggöra att det varje år finns studenter med i stort sett högsta betyg som söker till läkarlinjen, men som ändå inte kommer in. Med detta sagt, fru talman, tillbaka till skatteutskottets område. Jag tror inte vi Sverigedemokrater är ensamma om att tycka att vården måste fungera, främst på patienterna, men man får inte heller glömma bort att vården måste även fungera på landsbygden.
Och trots bristen på läkare så förordar vi att det måste råda konkurrensneutralitet mellan offentliga och privata vårdutförare. Branschen har påpekat att med den nya tolkningen av momstillämpning som Skatteverket gjort så kommer det de facto inte att råda någon konkurrensneutralitet mellan privata och offentliga vårdgivare. Detta är synnerligen olyckligt då det inte bara kommer att drabba privata vårdgivare utan även primärt patienter och sjukhus på framförallt mindre orter där man i högre utsträckning tvingas hyra in kompetens. Antingen för att det inte, helt enkelt inte finns läkare anställningsbara eller att man inte kan sysselsätta den aktuella kompetensen på heltid. Därför ställer vi oss bakom utskottsinitiativet och det särskilda yttrandet som innebär att regeringen skyndsamt inte bara ska göra en konsekvensanalys på vad den nya tillämpningen av momsreglerna får för följde utan även åtgärda de negativa konsekvenser den nya tillämpningen får för patienter och brukare samt neutralisera snedvridningen av konkurrens mellan offentliga och privata vårdgivare. Slutligen vill jag också passa på att i denna skatteutskottets sista debatt för sommaruppehållet önska samtliga ledamöter i skatteutskottet, utskottspersonal, talmanspresidie, övriga ledamöter och åhörare en riktigt varm och skön sommar. Tack så mycket. Tack för det. Och på Erik Westeros anförande har Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet, begärt replik. Ordet går först till Ida Gabrielsson. Varsågod. Byt plats. Så. Ja, tack fru talman och tack. Jag har egentligen bara två frågor till Sverigedemokraterna som säger sig då vilja värna folk där som bor på landsbygden och bruksorten. Hur menar man att det är rimligt att en läkare tjänar 80 000 i veckan medan en undersköterska har ungefär 24 25 000 i månaden? Och tycker Sverigedemokraterna att det är en rimlig ordning att bara för att man är fast anställd personal så ska man ha det mycket sämre och mycket mer konkurrensmässigt tuffare än om man är så att säga enmansföretagare och stafettläkare? Och min sista fråga, fru talman, till Sverigedemokraterna är: finner Sverigedemokraterna att det är bra för landsbygden att man får kanske träffa en uppsjö olika läkare? Eller skulle det kanske vara bättre att se till att de här pengarna inte åkte iväg till Danderyd utan fanns kvar i de områden som vi vet att de behövs i och som man då skulle kunna använda till att förbättra sjukvården och också lönerna för alla de som bor där? Tack. Tack. Erik Westeros, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, tack så mycket och tack för frågan, ledamot Ida Gabrielsson. Ja, huruvida det är rimligt med de löner och ersättningar som kommer de här stafettläkarna till godo kan man alltid diskutera. Det finns ju, som det ser ut idag, en marknadssituation där vi har en brist på läkare. Och precis som jag sa från talarstolen så finns det för få utbildade läkare. Och det gör ju att deras kompetens efterfrågas i den utsträckningen som gör att man är beredd att betala de här lönerna för dem. Det tycker jag är naturligtvis inte, jag tycker inte det är rimligt, utan jag tror att vi måste se till att det finns fler läkare. Sen naturligtvis att det skulle på något sätt skulle vara sämre att vara anställd. Det gör ju läkaren själv den bedömningen om man vill arbeta som egenföretagare eller vill vara anställd. Du har ju en helt andra förmån som anställd i hos en arbetsgivare än du har som egenanställd i massa sociala förmåner och dylikt. Och det gör ju naturligtvis var och en den bedömningen. Sen tycker vi ju naturligtvis också att vårdtagarna har rätt att möta samma personal i den utsträckning det är möjligt. Det är naturligtvis att man skapar en relation mellan vårdtagare och vårdgivare. Så att jag ser det som väldigt rimligt. Däremot så förstår jag ju att det är en ideologisk fråga för Vänsterpartiet och jag är inte förvånad att man tycker att det här med privat vårdgivande överhuvudtaget ska avskaffas.
Tack, Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och Erik Westroth. Erik Westroth menar att han är överens om att 80 000 i veckan kan vara lite för mycket pengar. Att man som person som boende i landsbygden har rätt att träffa samma läkare vid sjukvårdsbesök. Och Erik Westroth säger också att han är överens om att det här behöver förändras. Samtidigt så stöttar Erik Westroth och Sverigedemokraterna det här förslaget idag som går i precis motsatt riktning. Istället för att i så fall vara med och förändra de här reglerna, 3-12-reglerna, som har gjort det här möjligt. För jag tror knappast att en fast anställd läkare eller en stafettläkares situation, ifall att vi skulle se till att de här missledande konkurrenssituationen där det är mycket, mycket mera, man får mycket, mycket bättre villkor som stafettpersonalen än som fast anställd, förändrades och jämnades ut så de blev mer rättvisa. Jag tror knappast att det skulle leda till att högutbildade läkare istället bestämdes för att bli städerskor eller så istället. Så att det kommer absolut att behövas fler städerskor, fler städerskor behövs det ju med den här politiken som förs nu, men fler läkare. Men då behöver vi ha kvar pengarna inom välfärden och inte göra som Sverigedemokraterna tillsammans med de andra partierna nu ser ut och se till att pytsa ut pengarna till Danderyd och till andra storstockholmsområden där folk redan har det ganska bra. Vill Sverigedemokraterna kalla det ideologi så varsågod. Jag kallar det för sunt förnuft. Tack så mycket. Tack så mycket, Erik Westroth, Sverigedemokraternas slutreplik. Ja, tack så mycket. Jag återigen säger det här, det är marknaden som bestämmer priset. Vi behöver utbilda fler läkare. Det kan vi nog vara överens om. Läkarförbundet har varit otroligt effektiva att hålla ner antalet utbildningsplatser för att skapa en efterfrågan på de tjänsterna och se till att den marknaden har funnits öppen för dem. Där kan man säga att politikerna historiskt sett har varit svaga och inte reformerat utbildningen och se till att det har utbildats fler läkare helt enkelt. Sen återigen, om man har bättre villkor som anställd, den dagen det kommer bli fler läkare och stafettläkaren inte får några jobb för det har anställts en annan läkare, så kan man ju bedöma det som att vederbörande blir arbetslös, kanske utan möjlighet till ersättning från diverse arbetslöshetskassor, för man har jobbat som en egen företagare istället. Och det är det som egen företagare gör, att han har inte samma tillgång till det trygghetssystemet som normalt finns för vanliga anställda. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare är Helena Wilhelmsson, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Tack, talman. Ja, politiken upphör aldrig riktigt att fascinera. Här har vi ett ärende idag som den här församlingen näppeligen har bidragit till att den hamnat i denna kammare. Förvisso är det ett politiskt beslut i förskingringen från EU-domstolen som via lagstiftande myndigheter i Sverige hamnar som ett politiskt beslut på vårat bord. Och vi måste göra vad vi kan för att dämpa de negativa konsekvenserna. Nåväl, en fungerande vård och omsorg är ju en förutsättning för att vi ska kunna bo och leva och verka i hela Sverige. Därom är vi säkert överens. Och likaså kan vi nog vara överens om att det finns många hinder på vägen dit för att få en likvärdig vård i hela landet. Tillgång till vårdpersonal är ett sådant hinder. Kompetensbrist och tillgänglighet är två frågor som har varit aktuella länge. Om några veckor kommer alltså ytterligare ett hinder att adderas, vårdmomsen. Kanske för många kan uppfattas som en marginell fråga, men den kommer få stor betydelse. Momshöjningen som väntar den 1 juli kommer få stora konsekvenser. 25% som nu kommer att drabba privata vård- och omsorgsgivare och bygger in orättvisor i systemet, då den vård som drivs av regioner och kommuner inte drabbas eftersom de, som vi vet, ersätts för sina direkta momskostnader. På kort sikt innebär ju det här stora ekonomiska problem för flera av de privata aktörerna inom svensk vård och omsorg. Inte bara bemanningsföretag som hyr ut personal,
utan också specialistkonsulter som inom till exempelvis tandvård, psykologer, olika verksamhetsformer inom omsorgen, underentreprenörer inom vårdkedjan. Minns att nästan hälften av alla vårdcentraler i Sverige drivs idag i privat regi. På längre sikt kommer ju det här onekligen att innebära ökade kostnader för kommuner och regioner för den vård och omsorg som man idag köper. Om tjänsten ens blir kvar att kunna köpa. Vi har så sent som idag fått signaler från vårdföretagarna att vi riskerar att se flera erfarna läkare som valt på äldre dagar att fortsätta verka i egen regi. De riskerar förmodligen att sluta med sin verksamhet om deras arbete helt plötsligt blir mer krångligt och mindre lönsamt. Och nu hör jag hur vissa tänker, ja men de kan väl jobba på timme eller vara deltidsanställda inom den offentliga sektorn. Men om det vore så enkelt så skulle det ju vara ett faktum redan idag. Men så är det inte. Och med den här förändringen så riskerar vi att slå sönder väl fungerande vårdkedjor i Sverige. Har vi råd med det? Jag menar att vi behöver fler och mer vårdgivare, inte färre. Talman, Centerpartiet ser en uppenbar fara att momshöjningen kommer att drabba vården på landsbygden relativt sett mycket hårdare. På landsbygden sliter privata vård- och omsorgsgivare redan idag med att hitta personal. Ofta måste man vända sig, åtminstone periodvis, till företag som hyr ut personal. Att försöka anställa någon på vikariat i en mindre ort eller på timmar är för många vårdgivare eller offentliga arbetsgivare en omöjlighet. Det finns helt enkelt inte tillgång till den personalen. Och här sticker landsbygden ut, eftersom det är en större stad, ofta finns en större kompetenspool att rekrytera ifrån. Och ja, jag känner en oro för det här. Inte en oro för de bolag som kanske hyr ut läkare, utan för deras patienter. Talman, jag hade önskat att det fanns en snabb lösning. Men frågan är ju komplicerad. Det är den slutsats vi måste dra av det uppenbart osäkra rättsläget. Vi har en oenig skatterättsnämnd som fattat 3 beslut om förtydligande av Skatteverkets tolkning. Dessa förhandsbesked har överklagats till Högsta förvaltningsdomstolen. Rättsläget kan helt enkelt inte anses klarlagt. Och frågan kompliceras ju ytterligare av att vårt grannland Finland har tolkat det EU-regelverk som svenska myndigheter refererar till diametralt annorlunda. Där gäller som huvudregel fortsatt momsbefrielse. Och vad kan då göras? Ja, det är ju det vi förväntar oss att regeringen tittar på nu. På riktigt. Allt ifrån att på sikt ändra momslagstiftningen eller att lösa frågan på annat sätt, kanske via det årliga budgetförfarandet. Det bästa hade ju varit att Skatteverket skjutit upp införandet, vilket många aktörer har tjatat om och bett om, men det har varit blankt nej. För oss i Centerpartiet är inte den exakta lösningen det viktiga. Det viktiga är att vi fortsatt har ett system som inte gör skillnad på privata och offentliga aktörer och att vi kan säkerställa likvärdiga förutsättningar för vård i hela landet. Och ett av de viktigaste incitamenten som vi i Centerpartiet ser står till buds är faktiskt den överenskommelse som regeringen slutit med Centerpartiet och Liberalerna. Där det tydligt framgår att konkurrensneutralitet ska råda mellan den offentliga och fristående vårdgivare vad gäller ekonomiska villkor. Den aktuella frågan visar tydligt att så inte är fallet från och med 1 juli. Och jag tackar för uppmaningen från Moderaterna och kan kanske lugnare med att vi kan faktiskt betrakta oss som Sveriges största sjukvårdsparti. Centerpartiet är med och styr av 19 av 21 regioner. Det börjar för att vi kommer vara mycket, mycket noga och vaksamma med att just den här delen i januariavtalet verkligen följs upp. Privata och offentliga aktörer ska behandlas lika och då måste den här momsfrågan tas på fullaste allvar. För att säkerställa en väl fungerande sjukvård i hela landet måste momsen på inhyrd vårdpersonal snabbt få en lösning. Tack så mycket och jag önskar också alla medarbetare en trevlig sommar. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Hampus Hagman, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack fru talman. Ja, vi brukar ju inte diskutera sjukvård i skatteutskottets debatter. Men jag tycker att det är viktigt att sätta frågan om moms på inhyrd personal i vården i sitt sammanhang. När den svenska sjukvården kommer människor till del så är den fantastisk. Resultaten är goda och vården klarar att hantera allt svårare sjukdomar. Men det är ett stort problem att inte alla får ta del av vården. Över 80 000 svenskar
har just nu väntat olagligt länge på operation eller på specialistvård. Väntetiderna på landets akutmottagningar, liksom väntetiderna för att få träffa specialistläkare, är långa. Och bakom varje siffra så finns det en enskild människa som drabbas. Och det är nog så illa i sig. Men kostnaderna för samhället i form av sjukskrivningar och kompetensbortfall är också enorma. Den politik som fördes under den förra mandatperioden förbättrade inte situationen i vården, tvärtom. Under den gångna mandatperioden verkade Socialdemokraterna främst fokusera på hur vården på olika sätt kan begränsas. De har försökt stoppa privat drivna akutsjukhus. De har försökt stoppa privat drivna vårdcentraler och försökt stänga välfungerande omsorgsverksamheter bara därför att de inte har drivits i offentlig regi. Sämre tillgänglighet i vården är den röda tråden i den politik som Socialdemokraterna har bedrivit. Och sämre tillgänglighet blir också konsekvensen av att inhyrning av personalen i vården nu ska momsbeläggas. Det blir ännu ett slag mot en sjukvård som redan har stora tillgänglighetsproblem. Men för den offentligt drivna vården blir konsekvenserna inte kännbara eftersom kommuner och regioner kompenseras av staten. För alla andra aktörer som bara kompenseras via en schablon som kan betalas ut av regionerna så kan konsekvenserna bli mycket stora. Denna snedvridning av konkurrensen mellan aktörer beroende på om de driver sin verksamhet i offentlig eller privat regi riskerar att slå ut en lång rad aktörer och leda till mindre tillgänglighet, inte minst i glesbygden. Fru talman, ett stort problem i vården som inte blir enklare att hantera när inhyrd personal blir momsbelagd är bristen på kompetent personal. Under de kommande åren behöver hundratusentals människor anställas i välfärden bara för att vi ska klara av att upprätthålla nuvarande nivå. Det kan inte beskrivas som något annat än en enorm utmaning. En del i lösningen av detta problem är att få de äldre som kan och vill arbeta kvar ytterligare ett eller två år att göra det. Till exempel kan äldre läkare som vill arbeta några år som konsulter. Dessa människor är en resurs som vi i den här kammaren borde vara tacksamma för och underlätta för. Fru talman, direkt efter regeringsbildningen i januari ställde jag en interpellation till finansministern där jag frågade henne vilka åtgärder regeringen tänkte göra med anledning av den momsbeläggning av vården som skulle komma. Svaret blev att regeringen inte avsåg göra någonting. Det har också varit det som har varit det återkommande svaret på alla frågor kring detta under våren. Inte minst när Magdalena Andersson besökte oss i skatteutskottet. Regeringen tänkte inte agera. Men under våren så har jag haft mängder av kontakter med enskilda läkare, med branschorganisationer och med vårdbolag. Stora som små, generalister, specialister och alla har de haft samma budskap. Inhyrd kompetens i vården är nödvändigt för att klara av vårdens uppdrag. Och moms på detta skulle slå hårt mot alla dessa lösningar. Någon måste göra något. Och eftersom regeringen nu inte velat göra någonting så har det blivit nödvändigt att ta fram detta utskottsinitiativ som nu förhoppningsvis blir ett tillkännagivande. Och Kristdemokraterna tog initiativ till detta och tack och lov hörsammade alla utom Vänsterpartiet det. Särskilt glädjande är det att Socialdemokraterna ställde sig bakom det. För jämfört med vad den socialdemokratiska regeringen sa i vintras så är det en stor framgång att detta nu blir ett tillkännagivande. Inte för mig. Och inte för vårdföretagen, men för alla de patienter som riskerar att drabbas av detta. Och nu måste regeringen ta tag i den här frågan. Fru talman, för mig råder det inga tvivel om att Skatteverkets tillämpning av moms på inhyrd personal får konsekvenser för vården. Det råder inte heller några tvivel om det när vårdens företrädare beskriver situationen. Om jag fick önska, fru talman,
så vore det bästa att Skatteverket sköt på tillämpningen, åtminstone så länge som tillämpningen prövas rättsligt i olika instanser. Men eftersom det i nuläget inte finns något som tyder på att det kommer att ske, så måste regeringen agera. Och om detta tillkännagivande lämnas utan snabba åtgärder, så kommer det att få konsekvenser. Det kommer bli svårare att upprätthålla kompetens, särskilt i glesbygden där det redan idag är svårt att rekrytera personal. Och därför förväntar jag mig och många andra att regeringen nu agerar, och det snabbt. Jag yrkar bifall till utskottets förslag, fru talman. Tack så mycket för det. Och jag kan inte se att Joar Forssell är i lokalen. Nej. Och då finns det inga fler anmälda talare. Är debatten med anledning av skatteutskottets betänkande 25 beskattning av uthyrning av vårdpersonal därmed avslutad?